pålästa fritänkare reser med litet bagage. Och då menar jag att kunskap, det bär man inom sig. Det är personerna. Det är alltid personernas konsulter. Enkelt, förstå kundens behov. Den alltid hänvisar dig. Istället för en koloss så fick vi en bra sparringpartner för en fin resa. Ja, jag heter Linda Gardfjell, jobbar som HR-konsult på Ekerö kommun. Svan Skattetransaktion är en skattekonsultfirma som ger skatterådgivning inom alla skatteslag. Jag heter Ulrik Kvist och jag är forskare, undervisare och läkare på Karolinska. Helenius, vi är en VVS- och energikonsultbolag som har funnits sedan 1965. Vi arbetar med projektering av VVS- och energilösningar. Det är så att Socialstyrelsen ställer krav på all sjukvård att man ska ha ett riktigt ledningssystem. Och det lever inte svensk sjukvård upp till i alla lägen. Men vi ville visa framfötterna där och certifiera verksamheten. Det Aptor har gjort är att de har hjälpt oss med en databas. Och de har gett oss ett flödesverktyg. Och det verktyget så har vi inkorporerat av vår kunskap som är skattejuridik. Vi bestämde möten, ett tidsschema och en deadline med Aptor. Till varje möte så var vi förberedda med för att beskriva våran process, det som är indata från oss, från just Helenius specifika. Aptor hade full kontroll på de här ISO-standarden, vilka delar som man skulle väva in i det här. Idag kan vi säga att samarbetet med Aptor har lett till, genom att vi har köpt in verktygslådan SAM, har det lett till att vi har fått ett mycket mer enhetligt systematiskt arbetsmiljöarbete som genomsyrar hela kommunen från linjen upp till politiken. Jag tycker det var ett enkelt och opretentiöst och bra samarbete. Det har lett till att vi idag har en personal med ett självförtroende och en kompetens som är helt unik och oslagbar.